Edvin Ahlqvist hade en omväxlande yrkesbana. Bland annat arbetade han som fartygskock, sportreporter och krögare innan han etablerade sig som boxningspromotor och snart blev svensk propsboxningsledande profil. Han arrangerade stora evenemang för flera boxare, bland andra Ingmar Johansson. Han hade upptäckt en då 16-årig Ingmar vid en juniormästerskapsturnering i Göteborg och blev sedan Ingmar Johanssons manager. År 1940-talet och fram till slutet av 1960-talet gav Edwin Ahlqvist ut flera tidningar framförallt All Sport och Rekordmagasinet. Den senare tidningen trycktes under sin storhetstid på 1950-talet i emot 300 000 exemplar per nummer. Förutom berättelser om idrottare innehöll tidningen Äventyr, däckar och Humor. Tidningen var även ett inslag i samhällsdebatten där den försökte motverka fascism och nazism samt ge ungdomen goda förebilder. ”Läs läxorna först och rekord sedan” var en av Ahlqvists motton. Edvin Ahlqvist dog den 15 juni 1984.